Hola y bienvenido! Hej och välkommen till John Droget Academy 1D övningar. Sätt ut de bokstäver som saknas i orden nedan. Español. O. Palabra. B. Las. A. Eller los O. Niño. Ñ, Ett N med en liten våg över. Buenos. U, Alltså U. Italiano. A. Vocales c, niña i, tigre g. Eller då g. G uttalas det oftast då i Latinamerika, g. Alltså g som g i Spanien. Sustantivo a, portugues e. Svara på följande frågor. Hur många är de spanska vokalerna? Fem. Vilka är de? A, E, I, O, O. Vad är en konsonant? Alla bokstäver som inte är vokaler. Uttalas bokstaven ache på spanska? No. Nej. Hur uttalas bokstaven J på spanska? Jota. Det uttalas H som Juan. José. När uttalas bokstaven C som ett k-ljud? När C efterföljs av följande bokstäver A och O, U, alltså A, O eller U. C, A, C, O eller C, O. När uttalas bokstaven C som ett s-ljud eller ett läspljud? När det efterföljs, när C efterföljs av vokalerna E eller I, E eller I, till exempel Cero och cinco. Lesbjud, lesbjud eh, använder man oftast i större delen av Spanien och eh, då skulle Cero bli ferro och cinco säger man cinco. I Latinamerika används generellt sett inte lesbjud. Finns bokstäverna O, R, ö på spanska? No. Nej. Hur uttalas digrafen ch på spanska? Seache. Det uttalas ch som go che Hur uttalas digrafen ele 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 på spanska eller eje? Alltså det uttalas j som ett långt j. Jamar, me jamo. Hur uttalas bokstaven grega i ett ord på spanska? Det uttalas i. I, alltså i, ett, i är också ett eget ord på spanska och betyder och. När uttalas bokstaven G eller då re, som G, som ett g-ljud. När det efterföljs av a, o eller o, alltså bokstäverna a, o eller u. Eh, när uttalas bokstaven g som ch, som ett x, alltså sj-ljud. När det efterföljs av e och i, till exempel gente, alltså folk, girard, svänga. När använder man oftast den bestämda artikeln la? La används framför substantiv som slutar med bokstaven a. Och även adjektiv. Men i det här fallet så nöjer vi oss och pratar om substantiv. När använder man oftast den bestämda artikeln l? Och då är det alltså ord som slutar substantiv som slutar med o eller e. Alltså o eller e. När använder man oftast den bestämda artikeln las? När ett ord slutar med "-ase", alltså as, så det är, då blir det lass framför. Och när använder man oftast den bestämda artikeln los? Det blir eh, när ett ord slutar på "-os", eller s. Till exempel los ninos eller los elefantes. Ungefär hur många människor runt om i världen har spanska som modersmål? Cirka 500 miljoner människor, alltså en halv miljard. Och då räknas det eh, i den här statistiken eh, spanska då som modersmål. Så det finns ju fler än så som pratar spanska naturligtvis. En, en halv miljard. Kan du nämna tre romanska språk förutom spanska? Ja, till exempel då franska, italienska och portugisiska. Sätt ut de bestämda artiklarna som saknas nedan. El gato. Katten. Bilen. El auto. Pojken. El niño. Så här förstår ni att om man bara säger pojke så blir det niño. Om man bara vill säga bil så blir det auto och gato blir bara katt. Men om man vill säga katten så blir det alltså el gato. Bilen. El auto. Eh, Nino blir då en eh, niño som pojken. Rana blir la rana, alltså grodan. tigen, eller tigre. Hombre, alltså mannen, eh, el hombre. Eh, huset eller hemmet, la casa. Flaggan, la bandera. Leksaken, el juguete. Bilen, el coche, så det finns två ord som man kan använda för bil. Juguete, eller förlåt. Coche eller auto. Auto används generellt oftare i Latinamerika och coche oftare i, i Sp Spanien. Det är dock synonymer och kan användas eh, som, man, som man själv önskar. Flickan, la niña. Tomaten, el tomate. Katterna, los gatos. Bilarna, los autos. Pojkarna eller barnen, los ninos. Grodorna, las ranas. Tigrarna, los tigres. Männen, los hombres. Husen eller hemmen, las casas. Flaggorna, las banderas. Leksakerna, los jugetes. Bilarna, los coches. Flickorna, las niñas. Tomaterna, los tomates. Översätt till spanska. El alfabeto är alltså alfabetet. Bilen, el auto eller el coche. Flaggan, lavandera. Bra, duktig, snäll, maskulinum plural. Då är det alltså Buenos. Kapitlet, el capítulo. Cirkeln, el circulo. De två, los dos. Bestämd artikel, maskulinum singular. El. Spanien, España. Spanska, Español. Förklaringen, la explication, franskan, alltså språket eller då en fransman, fransmannen nationalitet alltså. Då är det el français. katten, el gato. Hej! Hola! Mannen, el hombre. Informationen, la information. Det intressanta, lo intressante. Italienskan, italienaren. Italienskan för språket, italienaren för nationaliteten. El italiano. Leksaken, el jugete. Bestämd artikel femininum singular, la. Bestämd artikel femininum plural, las. Bokstaven, la letra. Bestämd artikel neutrum singular, lo. Bestämd artikel maskulinum plural, los. Att gråta, görar Flickan, la niña. Pojken, el niño. Orden, las palabras. Hunden, el perro. Portugisiska, portuges. Uttalet, la pronunciación. Punkten, el punto. Grodan, la rana. Svenska, sueco. Substantivet, el substantivo. Texten, el texto. Tigen, el tigre. Vokalerna, las vocales. Tomaten, el tomate. Spanior, español. español.